till barns rätt! Varmt välkomna till denna dag, till barnen, lärarna, pedagogerna, artisterna, föreläsare, forskare, kultursamordnare, politiker, chefer och barnen igen. Det är fint att vi har en dag tillsammans om detta viktiga ämne. Musik i Syd har en ny vd, Susanne Rydén. Skulle du, Susanne, kunna inleda denna dag med några ord? Ni är barn och ni är starka. Ni är jordens salt. Och vi ska lyssna till er. För ni är starka. Ja, ni kan ju allt. Jag tror att det är en del av er som känner igen de där raderna. Och för mig är det en av de finaste sånger som jag vet. Och de handlar om vårt ansvar. Vårt gemensamma ansvar att se till att alla, och då inte minst barnen, får tillgång till det där som stimulerar kreativiteten och får oss att förstå varandra. Genom musiken, genom dansen, genom litteraturen och konsten. Och jag ser väldigt mycket fram emot den här dagen och får dela den med er. Och önskar er många kreativa samtal och spännande tankar. Och då lämnar vi över till Anna-Karin Fågelqvist som arbetar på Unga Musik i Syd och är ansvarig för vårt utvecklingscentrum. Anna-Karin, dagens konferensier. Tack ska ni ha! Hörs jag nu? Ja. Ja, säger alla. Det gläder mig. Nu, idag, fokuserar vi tillsammans på barnens rättigheter. Och därför känns det så himla fint att faktiskt barn kunde börja dagen. Här ute hörde ni ju Karin Mattsson som ledde en grupp ur Kristianstad musikklasser. Tack så jättemycket för att ni kunde komma hit. Och de här barnen, musikråd och kulturkråd från olika delar av Skåne. Vi har Jonathan, Tilde, Ileana, Peter, Francisca, Noah, nej, Melvin och Noah. För Alvin! Ileana, ja. I alla fall musikråd och kulturkråd från Kävlinge och Simrishamn och i Hansta som har tränat detta ihop med vår utbildare av musikrådet som heter Matilda Eriksson. Ska inte barnen få en jättestor applåd till? Ja, ni hörde det. Anna-Karin Fågelqvist heter ju jag och Unga Musik i Syds utvecklingscentrum. Då måste jag fråga här. Hur många här är det som vet om att vi här i Kristianstad har ett regionalt utvecklingscentrum som har ett brett stöd från Kristianstad kommun? Hur många vet om det? Räcker upp händerna? Ganska många. Det gläder mig. Vet ni vad? Det finns faktiskt lediga platser här borta för det är en stolsrad. Ni som är på den sidan, det finns i alla fall 8 lediga platser där till vuxna som kan förflytta sig dit. Och sen kommer en del barn försvinner som till exempel kören och då kommer det bli lite extra plats till vuxna. Jag hoppas att ni barn har överseende med att det blir några minuter här nu som inte direkt riktar sig till er. Men snart är det för er igen. För jag tänkte nämligen berätta lite om vårt utvecklingscentrum. Det är så här att vårt utvecklingscentrum startar 2010 med ett projekt. Vi slår på trummor, inte på varann.
Och nu driver vi många fortbildningsprogram och utvecklingsprojekt, ofta med stark koppling till forskning. Och syftet med Utvecklingscentrum är helt enkelt att fördjupa vår verksamhet och utveckla nya metoder och modeller som ska främja barn och ungas möte med den levande musiken. 2014 då invigdes kulturkvarteret här och biblioteket blev ett med Musikens Hus lokaler och café och bistro bildades. Och då hade Utvecklingscentrum en dag som kallades invigning utveckling. Och vi fokuserar på klassisk musik för 2000-talets barn. Hur många var här då? 4 stycken, inte så många, men jag hoppas det tar sig. Året efter hade vi ett 12-timmars race med normkritik och musik. Genusfotografen var här, Fanny Ambjörnsson, Taraband lirade. Hur många var här då? Ja, det tar sig. Det blir fler och fler. Sen fokuserade på de allra yngsta. Musik 0-5 år. Gullan Bornemark var här. Forskare Lars Gustafsson. Och SVT var på plats. Hur många var här då? Ja. Fortfarande lite tunt här tycker jag. Vi får se vad som händer här då. Förra året. Musik för integration. Då hade vi Navid Modiri här. Och vi hade massa professionella svenska musiker som spelar tillsammans med professionella invandrande musiker. Och hela schemat för dagen gick helt åt skogen när vi hade en öppen scen som drog ut på tiden. Hur många var med och upplevde det? Ja, ganska många. Kul! Och nu, idag, så är det barns rätt. Och vi på Unga Musik i Syd har fokuserat på barnkonventionen hela året faktiskt. Och det är vi ju långt ifrån ensamma om. Det är många Kristianstad som gjort och det är många som vi har samsats kring att sätta programmet kring den här dagen. Så idag ska vi fokusera på FNs barnkonvention. Och det är de här 54 artiklarna alltså. Men frågan är om det inte är artikel 12. Ni vet den som handlar om att barnet har rätt att uttrycka sin mening i alla frågor. Undrar om det inte är den artikeln som är allra viktigast och kanske mest sätter tonen för den här dagen. Ja, ni såg massa barn här med musikrådströjor och kulturkrådströjor. Och de finns, kulturkråd växer så det knakar i hela Sverige och musikråd. Finns ju här i Skåne och en del är på plats idag. Men jag tänker att nu får barnen berätta istället. Benjamin och Donata, välkommen upp här och berätta lite om musikråd. En applåd! Ja, vad gör ni egentligen i musikrådet? Vi går på konserter, som vi gjorde denna dagen. Vi tycker till om konserterna och pratar om musiken. Vad ska hända i kulturkvarteret i Kristianstad? Det har vi själva valt att bestämma. Ja. Och var behöver vuxna lära sig om barnkonventionen? Vilka grupper ska vara med på barnens rätt? Det har också vi varit med och bestämma och vi har valt barns dag, musik, rörelse och samvetsfråga. Och vad är viktigast i barnkonventionen? Till exempel att flyktingbarn har rätt till den hjälp de behöver och att barn har rätt till kultur. Och att alla barn ska ha gratis sjukvård och alla är lika värda. En applåd! Ja, här har vi Alvin och Noah som ska berätta om Kulturcrew. Varsågoda! Det är så sant, men nu ska jag berätta om Kulturcrew.
Kultur Crew var ett projekt som började förra året. Egentligen det grundade i Danmark, men nu samarbetar vi med dem. Och ska göra olika saker i framtiden med dem. Men vad som helst ska jag berätta? En sekund bara. Vad har vi här? Ja, men Kultur Crew handlar om att ungdomar ska vara med i... engagera och att vara med och ordna konserter och konferenser som det här. Men också att ungdomar ska börja komma in i det här och verkligen hjälpa till i det här som behövs och allt det här om kultur. Vad vi har gjort i alla fall i Kultur Crew Simrishamn, vi har ordnat afrikansk afton på ungdomsgården Simrishamn och kvinnliga situationen konsert i Ystad. Och cirkus och dans, någon sorts show med det i Simrishamn. Det var du med och jag med. Kul. Och så var vi och ganska många faktiskt Culture Crew i med Ystad och annat. Tomlilla till exempel, och vi hjälpte till med ett konsert, det var konsert med. Men det var en festival, Åvalefestivalen i Ystad, och där var det mycket hjälp till, och vi bland annat hjälpte artisterna, liksom pratade med dem, fixade mat, fika och sen bara var där när det behövdes. Och sen några till kvinnliga situation, så vi har jobbat mycket med dem. Och det där var nog allt. Tack Noah, tack Alvin. Nu är det så att Kristianstads kör måste gå, och likaså ni som skulle vara på något annat, ni två. Och de andra barnen sitter till kvar en stund till. Men i alla fall, vi säger tack och hej då till kören och till Alvin och Noah. En applåd till, ja! Tack! Nu är det snart dags för Åsa Ekman. Och är det en sak Åsa Ekman har lärt mig, så är det att man ska inte dekorera med barn när man gör en sån här sak. Och därför vill jag förtydliga att... de här barnen, musikråd och kulturråd, har alltså varit med i processen. De har varit med och bestämt vad vuxna behöver lära sig om kultur, om barnkonventionen. Och de har tyckt till om liveakter, och de är nu med och arrangerar. Så de har uppgifter här under dagen, så de har verkligen varit med från början i det här, i de här projekten med musikråd och kulturprov.